Ska försöka lösa den här uppgiften med GeoGebra. Där uppgift 20 och uppgift 24 i matte 2A och 21 i matte 2C. För linjen L1 lär vi här AX plus Y plus A minus 5 är lika med 0 där. Så vi kan kanske följa vad de säger. Ska sätta in A är 2. Så 2 x, nej, jo, 2x plus y plus 2 minus 3, nej, minus 5. Är lika med 0 är det då. 0. Där är våran. Kanske kan ändra färgen på den. Nej, jag ser inte färgen. Okej. Den andra. Hoppas den andra kan jag ändra det. Så vi har negativ 3a, 3x. Addera med y. Addera med a som är negativ 3. Så. Minus 5. Minus 5. Inte f. Är lika med 0. Ser det ut så? Hoppas nu kan jag fritt område. Där. För att ändra färgen så att vi ser olika färg. Så. Det är negativ 1 och 5 är det. Träffas de ju. Det är så här. Fråga är var skär L1 och L2 varandra, så negativ 1 och 2. Vi tittar på tredje då. Vi får välja vad vi vill. Kan ni väl, vad vill ni? 5 kanske. 5x. Adderar med y. Adderar med 5. Och sen minus 5. Är lika med 0. Ska bara ändra igen. Så, som ni ser är de träffas i minus 1 och 0 också. Väl fjärde, ett fjärde värde på A. Detta A-värde gör linjen L4. Så kanske vi kan ha negativ den här gången då. Negativ 5 ser jag, eller negativ 4 då. Eller negativ 6. Så negativ 6x. Adderar med y. Subtraherar med 6 nu, därför att vi har negativ 6. Så det är med 5. Nej, 5 igen. Är lika med 0. Vi ska ändra bara. Rosa. Så. Som vi ser att de träffar allihopa i negativ 1 och 5. Vilken slutsats kan du dra av din undersökning? Ja, de träffas hela tiden i negativ 1. Bevisa att din slutsats gäller för alla rätta linjer som skrivs på formen AX plus Y plus. Aha, ska vi titta då om vi kan hitta det. Ska vi titta om jag skriver här nu då. Denna. Inte. Så har jag AX. Den försvinner. AX, addera med y, addera med a, minus 5, är lika med 0. Om jag löser ut y så får jag minus AX där, minus a, plus 5. Då har jag minus AX, minus a, plus 5. 0, 0, 0, så har vi y är lika med negativ AX, minus a, plus 5. Så har vi y är lika med negativ
Om jag kan faktorisera den så har vi gemensam faktor som är negativ a. Så har vi x plus 1 plus 5. När till exempel x är lika med negativ 1 så har vi y är lika med, den här är 0, hela den här blir 0. Det är oavsett på a, så länge det här blir minus 1 då, så har vi 5. Så det spelar ingen roll vad det är a, så länge det är minus 1. Den passerar allting, den här passerar i negativ 1 och 5. Allihopa, det spelar ingen roll vilken a är det. Därför att när x är negativ 1, den här blir 0. Så allihopa blir det 0 i den här. Och det är bara 5 kvar. Och det är därför att den som vi fick i den här, de passerar allihopa i negativ 1 och 5. Det är på grund av det. På grund av den här då. Att den här vill jag göra till 0 så att jag får 5. Jag kan testa ännu mer.